Jag vet det kom några uppifrån Kiruna. Och, och, och de då, det var ju gruvarbetarbarn. Då. Och då var det så att, att föräldrarna som då tyckte att gruvan var inte någonting att skicka ner ungdomar till. Utan de hjälpte ju dem som fick komma iväg. Då. Men det var ju ganska långt ifrån Kiruna till Sandviken på den tiden. Alternativet var att åka och, och jobba på, på Dambyggnaden i Messauri och eh, då valde man så.